Oh. Leute, tut euch vor, fisch. Wie schaut wir verfahren? Wie schaut? Jag hjälper mig direkt då. Flash mid. Flashback. Se till direkt när jag ska smoka. Två man, ha mig, en dörr. Ja, en till dörr. Jag finner. Det är inte bara, det är inte Alex. Alex, 100% HP 4 klick. CV, CV. Varför skakar jag så mycket för? Ladd. Micke? Drog. Ha det lugnt, det är tiden. Han hoppar ner. Ja. Alltså det är helt sjukt. Har vi något annat vapen här? Alltså det är hur många skott missar du, bro? Alltså jag sitter och skakar. Uppe till vänster. Där. Oh! En kan vara bakom också. TS bak. Ska jag gå och ghosta på Jocke? Nej, gör det. Gå och slå han, En låga och en Barrett. Barrett, det är där uppe. Här uppe. Där ja. Där ja. Och en var låga. Låga. Piggelin, piggelin, piggelin. Piggelin, uppe till höger. Höger, höger, höger. Uppe höger. Jag tror han är läggad. Let's talk about decoy grenades and why they actually might have more value than the average CSGO player may think. Det är decoy, Robin, det är decoy. Jag håller hål, jag håller hål. En inne. Hej, Lord. Bra, Benji. Håll mörker, Benji, håll mörker. Somnar du, Robin? Ja, jag gjorde det! B, Max, B! Max, B! Fan, du är döv! Jag kommer! Oh shit! 76 har han i sig. Vänta, chilla då. Låt mig döda han. Asså, vad sjukt det är. De hade vapen, tänk på det. Åh, två yard. Två döda yard! Asså, det här går. Ja, fan. Bomb ligger main. Sista. Kör vi? Vi kör vi för fan, vi kör! Tänkte det var han, ja. Vad gör de också fem polare? Nej, alla! Eller vadå? Jag tror man bara...
Jag tror det bara vi som inte kunde TK. Eller vi kunde bara TK. Två kanske. Båda, båda. Ja. Alex, turn the fuck off. Oh shit. En CV. Okej, okay, döda han sen. Ja, visst CV. Okej. Okay. Kör vi? Vi kör, vi för fan, vi kör! Tre! Christ, vi grappar där. Ett, två! Vänster, vänster, mitt van. Window menar jag. Oh! Nej, han dog inte. Nej! Han kommer hoppa ner på dig nu. Bra. Flashar in om. De är inne i B. Ja, han är inne. What? What the fuck? Vart är han? Ingen aning, alltså. Jag vet inte ens vad som händer. Han drar in quiet. Flashbang. Jag har bomben, chilla på. Ja, jag vill bara ta hans vapen. Uppe höga. Asså, den där är sexy. Driver nu. Här kommer. Ja, 61 höga. Det är inte plantat för det. Min fucking broder. Fick jag, bror. Ja, snyggt. Vänta, hur fick jag honom? Jag hjälpte Alex med honom. Finner inte. Alex har det. That's a negative. Throwing fire! Jag kan smoke på gott. Jag håller. Snälla, testa mig! Testa mig! Kom och testa mig! Master script. DCS Jugoslavia!